Om jag bara kunde vackla fram till din grav, gråtande av vrede, mumlande det som bara du och jag vet. Om jag kände meningen att vräka hällen, spotta på blommorna, hugga sönder ditt namn, räta ut mina fingrar till klor. Om jag visste varför skulle jag driva armen genom jorden, genom kistlocket, för det kan jag, treva efter halsen, slita upp dina kvarlevor i det dömande ljuset. Som att stå inför läraren och återbe om ursäkt för sen ankomst, med klor som formades redan då och uppgivenhet på samma gång. Som om vreden måste växa, bli starkare för att kunna slå sig fram till andra sidan.